Vi är i Göteborg. Pip. Eller? Sitter i min bästa position någonsin. Som ni ser, redan upp hälften. Försvinnande lätt. Jag ska spara någonting till dig, Celine. Jag har nallat lite på pommesen. Kan kolla här bara, det är rejäla pickles. Han senap. Hela Mumindalen. Jag visste att du skulle skratta. Tja, vi är i Göteborg som sagt. Det är bara jag framför kameran här just nu för Toby och Marcus är hemma sjuka, kryar på er. Men bakom kameran har vi Celine, så vi är 2 burger dudes i Göteborg. Varför är vi här? Jo, vi är här för att käka jäkla massa burgare, men kanske framför allt för att vi ska gå till burgar-SM imorgon. Och som vanligt så tänkte vi att vi äter några burgare dagen innan burgar-SM. Men Celine kom redan igår och käkade lite burgare, så vi börjar avsnittet där. Vi vid O's Street Food. Jag själv sitter i min bästa position någonsin. Visste ni att kakan har ett mattunderlägg som ingår? Där man kan ställa sin påse så att den inte blir blöt. Jag beställde en dubbel cheese. Det var kö när jag kom och jag kom typ 3 minuter efter att man hade öppnat. Köade typ en halvtimme. Och sen så fick jag min mat. Tog väl typ en halvtimme att få maten. Men i alla fall, jag tog ju då en dubbel cheese. Det är ketchup, senap, ost, lök, pickles tror jag det var. Och tog ju då dubbla puckar. Den är egentligen standard men ni vet ju nu. Jag är vrålhungrig så att det är gott. Smaken är där. Köttet är ganska gott men lite tuggigt. Bottenbrödet är väldigt mjukt. Alldeles för, jag vet inte om ni kan se det här för att jag spelar in det här med min iPhone för att det är en strul när man sitter här på golvet. Men brödet är för orostat. Och både löken och picken är hackad i bitar. Så att det är det är lite för mjukt. Men smakerna sitter. Nu ska jag inte prata med maten. Men smakerna sitter. Nej, min dipp. Rosa dipp, jag tror att det är en hamburgardressing. Nej. Lite kalla pommes. Nej. Alltså pommesen, jag tror att de har ju så här pommeslåda där de toppar med massa saker. Jag tror där kanske det är bättre, men vanliga pommesen skulle behöva friteras lite mer. Men som sagt, alltså början är god. Den har en jättegod smakbild och den har potential. Men de behöver rosta brödet lite mer så att det tål att ligga liksom inpapprat. Alltså jag gick ju bara ett par meter och sen så var den utvecklad för att fotas. Så att den har ju inte legat länge. Köttet som sagt lite kompakt. Jättefin stekyta. Så att alltså det har de ju satt. Men jobba lite på att kanske inte överarbeta köttet eller ha lite mer fett i det. Och sen kräma på lite mer med allting som ska smaka faktiskt. För det är ju gött. Men imorgon kommer ju dubsen. Om inte det här klipps in efter att vi redan spelat in ett intro. Jag har tittat på burgare tillsammans. Jag vet inte. Det är speciellt när vi är så här. Men vidare till whatever vi är i avsnittet nu då.
Då är vi på Happy Days Snack Shack. Helt nyöppnat. Det är personerna bakom The Goods som öppnat det här stället. Och vi har hört mycket bra om de här. Så vi tog in en cheeseburgare och en Korean Town. Och på den här är det koreansk chilisås och karamelliserad lök. Och det här är ju då en klassisk cheeseburgare. Ser riktigt fint ut. Första burgaren i Göteborg, let's go! Det är de här klassiska cheeseburgarsmakerna. Riktigt bra. Bra sälta i köttet. Bra med peppar. Jäkligt skön ratio också. Däremot känner jag att den är lite så att den trycks ihop lite snabbt för min smak. Jag skulle vilja ha lite mer stuns i både bröd och kött. Men den är väldigt trevlig. Smakerna sitter verkligen bra. Det är liksom en fastfoodburgare gjort på helt rätt sätt. Riktigt bra. Jag ska ta ett bett till. Som ni ser redan upp hälften. Försvinnande lätt. Jag ska spara någonting till dig, Celine. Nu kommer den här början som är lite mer spännande. Korean Town. Och vi har ju varit inne mycket på asiatiska smaker sistone. Så det här ska bli väldigt spännande att testa. Korean Town, den var också väldigt god. Skön kick från chilisåsen. Det är inte för het men inte för lite heller. Den var faktiskt lagom och fin. Och jag ska sammanfatta början här. Riktigt bra. Det är de. Lite, jag skulle vilja ha lite mer stuns i det. Det skulle jag vilja ha. Men annars riktigt bra. Jag ska testa pommesen också. Innan Celine får smaka. Riktigt bra pommes faktiskt. Perfekt tjocklek, bra sälta, bra crunch. Det är bra. Så. Nu är det äntligen min tur. Det här är cheeseburgaren. Så jag börjar ju med den klassiska. Alltså det här är ju en Donken cheeseburgare. Men jag håller ju med om att den blir ju platt och lite mjuk. Vilket inte är det roligaste. Men smakmässigt så är den ju riktigt bra faktiskt. Och det här kommer ju ändå från personen som inte gillar ketchup. Så att jag kan ju bara hålla med om det Linus har sagt lite. De här pommesen kommer försvinna även om vi inte borde äta upp dem för att vi ska äta så mycket pommes idag. Men nu ska vi äta upp och sen så blir det min burgare. Är vi ju på Burger Mansion. Jag har nallat lite på pommesen. Men vi är på Burger Mansion i Göteborg. För att de finns ju i Stockholm och där gillar vi ju deras grejer. Men vi har hört att det svajar lite och folk har lite blandade åsikter i jämförelse med Göteborg då. Så att vi var helt enkelt tvungna att testa för att man är ju inte starkare än sin svagaste länk. Vi beställde in en Mansion Burger. Så det är ost, senap, lök, ketchup, rödlök. Jag ser en tomatskiva här i. Och jag tror att det var mayo. Eller är det hamburgerdressing? Det smakar lite hamburgerdressing faktiskt. Men en klassisk cheeseburgare. Så att nu kör vi. Nom. Det här brödet är det blekaste jag har sett. Det är ju väldigt fluffigt. Men det är någonting som inte känns... Det känns nästan ogräddat på toppen liksom, eller utseendemässigt. Det är lite mjukt. Det är bättre än vad jag förväntade mig ändå. Men... Alltså jag vet inte om ni ser att här är den helt ihopsjunken där jag har tryckt och här luftar den tillbaka. Det är någonting... Och det här är ju en 200-grammare. Men jag behöver ju typ dubbla köttmängden för att det ska kännas passande med brödet. Alltså det är lite ratio som är off. Smakmässigt helt okej, men jag känner inte ketchupen utan jag känner ju bara hamburgerdressingen. Det kanske inte var ketchup och senap på den här, men jag tror det. Jo, där är lite senap. Men det är en helt okej burgare. Det är det, men nu kommer moppeligan här.
Det tar ju inte slut, vad är det här? Nej, men nu har jag fått samla tankarna lite i alla fall. Lite lätt tråkiga pommes. Lite tuggigt kött, en helt okej smakbild. Behövs mer kött för proportionerna. Men alltså jag måste få hjälp från Linus med det här alltså. Ägget, det ser ju jättedumt ut. Kör den. Ja. Det är inte varje dag som Celine blir med och hjälp. Det här blir intressant. Burger Mansion. Jag har också käkat det flera gånger i Högdalen. Yep. Så det blir intressant att testa det här. Jag håller med om allting Celine sa innan. Jag upplever den också, den är ganska torr. Alltså det här massiga brödet är ganska torrt. Och man skulle vilja liksom ha en köttpuck till, precis som Celine sa. Summa summarum, godkänd burgare, men inte så mycket mer faktiskt. Vi måste nog testa om dem i Högdalen också, men just nu så tycker jag att den här är markant sämre än de andra mansionburgarna vi har testat genom åren. Men solen skiner i vackra Göteborg som det alltid gör när vi är här, och vi är redo för att äta mer burgare, så let's go! Yes, då sitter vi på Boutique Burger by Tonys och vi har fått många tips om det här stället. Kolla in den här början vi får till. En classic. Vi snackar hackad gulök, ost, sötstark senap, vilket är intressant, ketchup och hamburgardressing. Ser väldigt trevlig ut. Vi har som sagt fått många tips om det här stället och vi har äntligen fått chansen att testa dem. Jag tror att de finns i Borås också. Där måste jag dubbelkolla, så jag kanske inte skulle sagt någonting. Kanske klipper bort den. Bara visa upp den här. Jag tycker den såg väldigt söt och fin ut. Och innan jag tar tugga så måste jag säga, det är lite skumt att ha ketchup och hamburgardressing samtidigt. Så jag tror, och en sötstark senap. Så jag tror att det kan bli lite sött, men måste ha ett bett innan vi kan avgöra det. Den här var riktigt trevlig faktiskt. Jättefin stekyta. Bra kryddning på köttet. Bra bröd, luftigt. Fin rostning. Håller ihop allting bra. Den är lite för söt som jag trodde den skulle vara. Men det gör inte så mycket. För de har riktigt bra pickles som trycker igenom sötheten liksom med lite syrlighet. Jag kan kolla här bara. Det är rejäla pickles. Picklesen smakade jättebra och de behövs verkligen för att bryta igenom den här sötheten som sagt. Jag önskar att de inte var längdskivade, men det är bara en smaksak. Men det här var en bra cheeseburgare. Bra jobbat Tony. Team Tony. Testa pommesen också. Den här tryffeldippen kan jag leva utan, men pommesen helt okej också. Eller bra faktiskt. Schysst krispighet, bra potatissmak. Jag gillar det här. Grymt. Alltid jag pommesen. Alltså, samma problem på alla ställen, att brödet blir väldigt platt. Men jag håller ju med, smakmässigt så är den här är en riktigt bra burgare. Jag trodde ju precis som dig att den skulle vara för söt, men den här slinker nog ner. Men vi äter upp den här och sen så drar vi vidare mot mer burgare.
2112 nu. Det har varit ganska många år sedan jag var här. Det var typ 2020 jag senast var här, så jag är jättespänd. Förra gången så skrev jag att man skulle ha tagit en dubbelburgare. Så att jag chansade och beställde en dubbelburgare direkt, så får vi se. De har ändrat menyn lite. Fusklapp. Så jag tog en It's Not Unusual. Bacon, amerikansk cheddar, pickles, yellow mustard mayo och lök. Jag är hungrig, vi kör. Yellow mustard-majonnäsen smakar väldigt mycket yellow mustard. Nu är det nästan för mycket kött. Alltså jag vet inte hur jag ska bli nöjd på det här stället. Det är väl kanske brödet också. Att det är lite för... Det blir lite för lite. På de andra ställena där vi hade för mycket bröd, här blir det för lite bröd istället. Så att jag ligger i något sånt mellanläge. Den är jättesåsig. Senap i hela Mumindalen. Jag visste att du skulle skratta. Alltså det smakar så mycket yellow mustard så jag vet inte vad baconen smakar. Jag kände lite pickle, men alltså den hinner dra av för senapen tar verkligen över. Är det en senapsbomb? Jo, men inte så att det blir så här senapsstarkt, utan det är bara det jag känner. Köttet har en ganska god grillad smak. Det är lite kompakt, men verkligen liksom betoning på lite där. Jättegoda krispiga smala pommes. Alltså det är helt okej, men jag stör mig verkligen på den här yellow mustarden. Så att Linus får väl glida in och smaka lite han också. Second opinion time. Jävlar vilken bjässe det här är alltså. Satan i gatan. Smakerna är bra. Det är en schysst burgare, bra bröd. Jag känner att det är lite tuggigt kött faktiskt. Som är lite tråkigt för... Vi har alltid gett dem komplimanger för att ha riktigt bra kött. Men med det sagt, resten är schysst. Jag tycker bara det är lite för mycket liksom, av den här senapssmaken för min del. Det skulle vara någonting som bryter av, men annars, bra jobbat. Vi är på Rolling Bistros. Vi rankar dem som en av de bästa burgarna i Göteborg, så det är faktiskt skönt att göra ett återbesök. Jag vill bara visa burgaren innan vi börjar prata mer. Det är så att de har ett pop-up-kök här på storköket, så vi tänkte testa dem där istället för deras vanliga ställe som heter Rolling Bistros Backyard, tror jag. Så det blir lite ett hårdtest här och testa deras pop-up-kök, men vi tror att de klarar att hålla fanan ändå. Vi tog en klassisk cheeseburgare, 210 gram kött, senap, ketchup, pickles, all that jazz. Och ja, det här blir nog sista burgaren för idag innan vi åker vidare till burgar-SM imorgon. Skål! Jag vet inte om ni ser här, det är liksom 3 patties med ost emellan. Väldigt ostigt, rejäla smaker, mycket senap, mycket ketchup. Det enda jag känner nu är att picklesen är för tunt skurna. Lite tjockare, lite mer syre i dem, så skulle det varit en riktig fullträff. Men med det sagt, jättebra, trevlig cheeseburgare. Lite pricey, men det är faktiskt värt det, för det här var riktigt bra. Och även om picklesen var tunna så hade de faktiskt en väldigt bra dillsmak som jag uppskattar. Jättebra avslutning för dagen. Supernöjd. Nu ser jag fram emot att äta mer burgare imorgon. Tack Göteborg. Och om ni gillar det här avsnittet, likea, subscriba, kommentera. Vilken stad ska vi till nästa gång? Vad vill ni se här på kanalen? Tack för att ni hänger med, så syns vi i nästa avsnitt. Shameless.
inte bryta benet va? Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous.